När jag tänker tillbaka på min skolgång så tycker jag att den har varit jobbig, helvetet och himlen. Det jag ser framför mig, det är oförståelse, okunskap och förvirring skulle jag säga. Jobbig, den har varit förvirrande och den har varit deppig. Oförstådd, tuff, men till slut så blev det faktiskt väldigt bra. När jag tänker tillbaka på min skolgång så har det varit som en fängelse. Det har varit en slöseri med tid att gå till skolan, tänker jag. På den gamla skolan som jag gick på, där hade lärarna inte liksom riktig koll på, eller ingen koll på vad ADHD var. Det borde väl liksom så här klockan, ding, han har ADHD. Men jag vet inte vad som satte stopp för att det blev så. Det bara, jag var så jävla hip, men de fattade inte. Det är kanske, det är lite frustrerande att tänka på nu att de liksom inte såg det. Jag satt ju för fasen i taket hela tiden. Jag tror att läraren hade svårt att förstå mig, att jag sa inte vad som var fel med mig, eller jag vågade inte, eller jag höll ju inom mig hur jag mådde och så. Det var ju knappt någon som visste hur dåligt jag mådde. Det var ju bara jag själv som visste liksom. Jag blev satt framför Lego istället för att få vara med på engelska och svenska lektionerna för att jag var för trögfattad för att vara med helt enkelt. Det värsta jag tyckte ändå var ju att min lärare också vill ha in mig på särskola. Det var ju egentligen det viktigaste. Det var hon trodde att jag hade något annat typ av fel. Jag vet inte vad hon riktigt trodde. I trean, fyran, det var då Kina började vara lite mer med killarna och det var... Och att de pratade om mig att men hon är jättejobbig och hon vill inte vara med henne. Och att det blev en så jobbig grej för mig att folk tyckte att jag var jobbig för jag ville vara omtyckt av precis alla. Så jag låg på kvällarna och liksom var okej, imorgon så ska jag vara normal. Imorgon kan jag vara normal och jag bestämde mig för att vara normal. Men när jag väl var där, när det var nästa dag, när det var att jag skulle vara ordningsam och jag skulle ha koll och jag skulle vara lugn, så var det som att det brast. Och då kände jag mig ännu mer misslyckad för att jag inte klarade det som jag hade bestämt mig för. Inne på lektionerna blev jag utfryst. Medan på rasterna blev jag slagen. Så det, hela skolan var ju liksom ett svart hål. Alltså lärarna såg ju inte mig, för jag... De hjälpte inte mig. De var väl bara vanliga lärare som tyckte att jag var en vanlig elev. En av de största utmaningarna i min skolgång har varit när jag fått för stora uppgifter. Man ska välja vilket land som helst och skriva om det. Så jag har alltid haft svårt för första att välja vilket land jag ska skriva om. Och sen komma igång med det. När jag får en sån uppgift, sån stor uppgift när man väljer fritt och sen ska skriva om någonting efter det, så blir det för mig att jag bara blir sittande och inte gör någonting. Något mer som är svårt, det är långa genomgångar. Och speciellt på en lektion, för det är där de brukar vara jättelånga. Där de brukar säga väldigt mycket grejer som inte fastnar. Det åker in i ena örat och kommer ut på andra sidan. Och det är extremt jobbigt. För jag kanske lyssnar i max 10 minuter. Sen så orkar jag inte mer. När vår lärare hade genomgång i våra ämnen, speciellt NO och matte, jag förstod ingenting om vad hon pratade om. Det var som att hon pratade liksom utomjordiska typ. Att låta en dyslektiker gå fram och typ läsa högt eller skriva någonting på en tavla, det är egentligen... Lika läskigt som att hänga ner dem i en dykerutrustning med hajar liksom. Det är så himla nervöst. Därför du kan inte läsa högt på det sättet.
Jag kan inte skriva. Jag kan ju inte stava rent konkret med en vanlig penna. Och något som det då blir i högstadiet är att man får välja uppgifter. Ja, här är 20 uppgifter och ni ska välja ut 5 av de här uppgifterna. Det är ingen som är viktigare än andra. Ni får välja helt fritt. Jaha. Då tänker jag 5. Men det är ju 20. Hur kan det vinna 20 om man ska vara 5? Något som har varit svårt i skolan för mig, det är att koncentrera sig på lektionen och sitta still och vara tyst. Jag vet själv att det går inte. Jag kan inte det. Jag kan max göra det i typ 3 sekunder. Sen så börjar jag gå. Då börjar jag krypa i mina ben. Jag kan inte sitta still längre. Då måste jag röra på mig. Men det är många gånger jag har hört mina lärare säga sitt still och vara tyst. När jag bytte från en mindre skola till en större skola så var det jobbigt i klassrummet för att det var mer ljud än i den mindre skolan och de eleverna pratade mer. Så jag hade ju svårt att koncentrera mig på lektionerna. Och lärarna sa inte till att de skulle vara tysta utan de fortsatte liksom som de brukade göra på sina lektioner. Även om det kanske är stor eller liten klass så finns det alltid någonting som stör dig. För mig har det varit, jag kan stömma på, för det mesta så är det stora grejer. Men det finns alltid någonting litet som jag stör mig på. Och det kan jag stör mig på ännu mer än vad jag stör mig på om det är flera som pratar. Så då har jag alltid haft problem att koncentrera mig på grund av något ljud som stör mig. En annan grej som är väldigt utmanande för mig är min koncentration. Det har alltid varit jättejobbigt för mig. Att få ett papper, medan jag läser så hör jag hur han längst bak går fram och vässar sin penna. Och jag räknar varven han vässar sin penna istället för att läsa vad rubriken är. Och det går inte för att det är så mycket runt omkring mig. Mitt huvud kan inte koppla på en grej, den kopplar på 100. En stor utmaning i skolan har varit jag ihop med konflikter. Jag tycker att det har varit väldigt mycket att jag inte kan riktigt hålla mig på en normal nivå, en lugn nivå. De flesta konflikter som jag kommer i handlar om orättvisa. Att jag känner mig antingen oförstådd eller att jag blir orättvist behandlad. Det blir liksom, jag vet inte, det blir svart när jag blir här. Det blir svart och jag vet inte riktigt, jag kommer knappt ihåg vad man gör. Jag kommer inte ihåg vad jag säger. Och det kommer ångesten efter istället. Men då när läraren inte tog tag i mig efter, då blev det ju bara värre. Då var den kvar hela tiden. När jag ser tillbaka på min barndom, att det är alltid jag som är den man skyller på. I tvåan, tror jag att det var. Tvåan, trean. Så hade några barn hållit på och tryckt ner mig i marken och slagit på mig i stort sett en hel rast. Men sen när jag kom hem så hade lärarna ringt till mina föräldrar och sagt att det var jag som hade hållit på att starta bråk. Medan det var ju de som höll på med mig hela rasten. Och så fick jag skulden för någonting jag egentligen inte hade gjort. Varför det var så, det var enkelt att skylla på mig. Jag var en aktiv, lite hyperaktiv människa. Som inte riktigt var som alla andra. Och då ett enkelt offer att skylla på. Läxor. Det värsta som finns. Jag är nog för trött för att göra dem och jag bara skiter i dem till slut. Jag var alldeles för trött. När jag kom hem så ville jag bara lägga mig på sängen och ta det lugnt. Varför ska man få läxor när skolan är till för läraren och jobba? Varför ska man då få läxor och göra det hemma? Hemma är hemma, inte skolan. Så det tycker jag är helt onödigt att man får. Så jag brukar inte göra mina läxor om jag får några. Då gör jag dem i skolan istället. En stor utmaning i skolan har varit att komma upp på morgnarna och komma iväg till skolan. Ofta så gick jag upp och åt frukost, klädde på mig och så kände jag nej, jag orkar inte, så då gick jag och la mig igen. För att
jag visste att den här känslan skulle komma, att jag inte kommer kunna fokusera på lektionerna och jag ligger efter i skolan och jag vet inte liksom, om jag kommer få hjälp för det jag behöver. Väldigt tidigt när i min skolgång så märkte jag att det var jobbigt att gå till skolan. Och det var väl mest för att jag var trött och för att jag gick upp så tidigt så jag orkade inte. Och, ja, det var jobbigt för alla. Mina föräldrar fick liksom tvinga mig nästan att gå till skolan. Det var väl bara några gånger som jag verkligen kände, ja men nu ska vi ta och fixa det här. Sen gick det åt helvete den dagen och då kände jag inte så längre. Min drömskola är den skolan jag går i nu. Helt enkelt. Det är ju för att det är så bra lärare. Vi har så bra kontakt med lärarna. De förstår hur vi mår. Och vi förstår eleverna. Och speciellt i min klass. Och vi känner oss som en familj. En riktigt bra skola för mig. Det skulle vara en skola som aldrig får läxor. Som, där det finns specialpedagoger och lärare och specialpedagoger som är utbildade för att hjälpa elever med ADHD och Asperger. En bra skola för mig skulle väl vara förståelse. Det behövs inte så mycket mer än förståelse, för utifrån det så vet personer vad de ska göra. Och också förstå att alla med min diagnos ADHD inte är likadana. Vi fungerar inte alla likadant. Och att man måste lyssna. Man måste vara intresserad. Det viktigaste skulle jag säga är att man får mer unik anpassning. Det är svårt att individualisera undervisning för många elever. Men det är det som behövs. Alla elever som sitter i min situation eller har diagnoser har ju säkert massa olika tankar om deras drömskola. Men jag tycker liksom man kan göra så här, lärarna hjälper, alltså de gör istället för en stor uppgift så gör de mindre uppgifter för alla elever direkt. Den skolan jag går nu så har vi väldigt mycket struktur. Vi har samma klassrum, vi sitter på samma plats, vi har liksom en liten skylt på vår bänk där det står vårt namn. Sen har de börjat med att lärarna skriver upp på en whiteboardtavla liksom vad det är för ämne, när, vilken tid det är, vilken tid vi har rast, vad vi ska göra, hur vi ska göra och varför vi ska göra det. Att det ska vara bra anvisningar vart klassrummen ligger och vart man ska gå. Och tydliga scheman skulle också vara bra. Något som hjälper mig i skolan när det blir jobbigt för mig är tydlighet. Det ska vara tydligt för mig vad jag ska göra, det ska vara tydligt när det ska vara färdigt och det ska vara tydligt. Och det var väl i början bara en lärare som såg att det faktiskt var svårt för mig. Så hon gjorde, när jag kom in på lektionen så stod det, på min plats så låg det ett papper. Där det står Linneas schema. Och det står när lektionen börjar och det står när lektionen slutar längst upp. Sen står det tid, 10 minuter läs, 5 minuter paus. Så stod det lite förslag vad jag kunde göra, hålla på mobilen, gå ner till kafeterian eller vad jag ville göra. Och sen den här tiden ska du vara tillbaka. Och det funkade så bra för mig när det var så extremt jobbigt för mig innan jag själv hade hittat strategier. Att jag faktiskt fick hjälp från någon som såg mig. Att lärarna ska samarbeta med föräldrarna också. Att det är bra kontakt om det är bra att ha. Det är bra att föräldrarna och lärarna har bra kontakt. För då kan lärarna berätta om det är någonting i skolan som kanske påverkar mig eller så kan de kontakta det till mina föräldrar. För att en skola ska fungera bra så krävs det nog att lärarna verkligen ser problemet med eleverna. Och om de ser att någon mår dåligt, att de verkligen tar tag i det och frågar. Och men bara ett hej i korridoren kan göra skillnad liksom. Fördomar om ADHD, de ska liksom bort ur den skolan. De får inte finnas till